Jag gjorde som vi båda åkte ner. Jag åkte ner med duvan. Med ugglan. Den slet tag igen. Nej. Självklart. Men vad fan? Det blir tajt nu. Får lägga på ett kort. Nej, håll. Thank you.
Kan man fuska henne då? Kaktus sitter på en stol. Nu fuskar Arne med det här grejen. Vi kör utan ett team över. Jag kollar, hörde jag inte koll på vad fan kolket är. Jag har ingen aning. Det är inte här, det är allt jag vet. Nej! Varför jag trodde det var banan där? Baitad! Bait! Varför vill du baita mig för? Bait! Bait! Baita mig för? Jag har ingen jävla aning vad det är nu alltså. Ja, jag stod på den här precis va? Nej, jag är osäker. Jo, jag stod på den här precis. Tänkte mig. Så om inte kaktusen åkte ut så är det fusk. Fuskar Arne. Jo, han åkte ut, tänk. Var det buggat då? Oopsie daisy då. Jag fick en päron eller vad fan med rock i huvudet. Träffade av tre grejer där. Du får inte ta sig fram här. Ja, jag ligger långt bak, det är bara 12 platser så jag kan nog bara rippa kan. Man ligger tre. Fick en sån jävla rolig stål. Jag fick en vattenmelon i huvudet med det, nu var det ju definitivt det. Är det för jävla RNG? Och han failade! Vargen failade! Jag kommer ta sista platsen på grund av det. Ja, varje en failade. Jag fick en... Jag missade sitt hopp. Fan vad länge sedan jag spelade den här bollen. Jag blev nedtryckt, det är blå nästan direkt tänkte jag. Det är fan. Vad dåre. Och sen är för du släppte ner mig till bilen. Jag släppte ner, det var en annan jävel som skar av mig. Att skära av någon. Skära av någon picka. Jävlar nog kan. Nu är jag avskuren. Upp med det då fett. Så jävla skuren alltså. Jävla vargnulen. Jag är skuren hela tiden, det är för mycket folk. Och varför ska du hoppa hit? Du har massa plattor där borta du nyss har snott från mig. Så ska du hoppa dit ändå. Jävla kioskmongo. Och så knuffar han ner mig så jag åker ner ända till det gula. Gud. Jag klarar mig. Nej, okej. Okay. Vad fan hände? Jag hoppade typ utanför mappen. Åh, så kommer han annan så rippar mig. Men din jävla kycklingjävel. Ska du där och göra ditt jävla idiot? Och där landar vi ett jävla mongo med dig, perfekt. Jag drar ner dig. Då går det. Släpp ner. Offra mig och sluta ner. Han sprang framför mig och försökte skära om. Söga tag i han så bägge vi åker ner på den platsen han har klivit. Suga tag i något. Han ska inte vinna när han beter sig sådär. Gilla vargtröjorna vi måste skära av. Fan han har ju mer än mig nu. Fan också. Det är bara vi två och han har mer än mig. Det har han va? Nej han har inte. Fan fuckar han upp det.